Självklart är det så att det är en finansiellt så är rapporten en besvikelse. Man kan säga att om jag försöker ta en bild lite övergripande så beror det på några saker. Dels är det så att vi under 2013 hade en förväntan om att vår marknad totalt sett och framförallt på den privata industrisidan skulle vara lite starkare än vad den är. Det syns lite grann redan i vår Q1-rapport och också i vår Q2 att marknaden inte är riktigt där. Och då har vi lite grann byggt och varit redo för någonting som inte riktigt kommer. Så det är väl en sak som finns där. Den andra saken är att vi har några områden där vi inte har gjort ett bra jobb och där vi har haft utmaningar. Vi har inom content så har vi vårt mogulbolag som inte riktigt performar som de ska. Vi har ett bolag inom design som är i vår danska enhet där vi har röda siffror. Och inom PLM så har vi vår USA-verksamhet där vi har haft en tufft kvartal. Och det är klart att det här ihop med att det är allmänt trögt på marknaden som det är just nu. Man får slita hårt för varje affär. Kombinationen är att det är lite för många enheter som inte presterar. Och det gör då att du får ett svagare utfall i det här kvartalet. Så att på en hög nivå så är det, kan säga, summan av de här sakerna som var och en kanske inte är så jättestor, men det är för många just nu som inte är med och bidrar. Och det gör att vi har ett svagare kvartal i Q3. Det är också så att Q3 är ett kort kvartal, ett mindre kvartal. Så att är man inte riktigt på alert och inte presterar bra så syns det, man faller igenom betydligt snabbare än i ett större kvartal som Q1 eller Q2 och Q4. Vi som har jobbat med ett förvärv har gjort det ganska så länge. Vi skriver på kontraktet här precis in i Q3 och bolaget har varit med oss en månad nu då, september månad under det här kvartalet. Så här långt så tycker jag integrationen och det vi gör att förstå det här bolaget funkar bra. Det är så att det är ett välskött bolag med en bra SaaS-lösning in mot den här olja, offshore-gassidan och mot byggnadssidan som finns i Norge idag. Och vi har ju planer självklart att se på hur kan vi utveckla det här vidare. Och det har vi några olika idéer och tankar kring. Det finns en möjlighet att lyfta det mot den kundstocken som vi själva har i Norge. Det finns en möjlighet att lyfta till kunder som vi har i övriga delar av Norden. Vi har egna produkter och lösningar som man skulle kunna tänka sig att man kan lägga på den här plattformen istället. Och vi jobbar ju med på alla de här fronterna och planerar för att göra det här. Men samtidigt när man gör ett ganska stort förvärv så ska man vara försiktig med, tycker jag, att göra snabba förändringar i ett bolag som är och mår ganska så bra och går bra också. Så här långt, jättemånga bra aktiviteter på alla håll och kanter. Vi är bara 30 dagar in i det, så vi får vara lite försiktiga med hur mycket vi trycker på och vad vi vill göra. Men med tiden kommer vi att berätta och visa, tror jag, hur och vad vi ser i integrationen. Det finns ju väldigt bra kopplingar, framförallt med design där det här bolaget har hamnat. Men också med vårt PLM-område som också har kunder inom de här kundsegmenten. Så det är jättespännande och framförallt ett stort eget produktinnehåll och en SaaS-lösning där man ligger långt framme. Så jag tycker det rullar på bra, men vi är 30 dagar in i det hela och vi kommer vara försiktiga och lära oss och förstå innan vi så att säga vrider om och ändrar det här. Men kvartal för kvartal så tror jag vi kommer kunna prata om och se vad vi gör med Joint. Jag skulle inte vilja kalla det toppnivå, utan jag skulle säga så här att då går man tillbaka och tittar med de bolagen och verksamheter som vi haft inom processområdet så har vi nyckeltalsmässigt faktiskt haft verksamheter och bolag initialt som tjänade till och med ännu bättre pengar med bättre marginaler. Men jag tycker att vi har hittat en form framåt hur vi utvecklar den här verksamheten, det vill säga utvecklar befintliga verksamheter med nya produkter, tjänster och lösningar, hur vi kompletterar med mindre och lite halvstora förvärv. Och jag tycker att vi spelar en bra roll just nu i den konsolidering och den uppbyggnad som man kan göra inom det här offentliga området, både på statliga verk och myndigheter, men på den kommunala sidan. Så jag hoppas verkligen att det här är och känner mig trygg i det vi gör och att vi ska kunna hitta en bra utveckling, både på topline och bra här ska man ändå vara försiktig för att den offentliga sidan är svårt att växa så mycket och den är också lite jobbig att ta internationellt från Sverige in till övriga nordiska länder där vi finns. Och lönsamhetsmässigt så hoppas jag att vi har hittat nivåer som vi kan försvara och kanske till och med utveckla över tiden. Det är ju stabilt inom den offentliga sidan, även om det ibland kan gå lite trögt där också. Det finns alltid en liten krusning även i konjunkturläget på den offentliga sidan, men inte alls som på den privata. Så jag skulle inte vilja kalla det toppläget, jag skulle säga att vi har nog visat att vi kan vara på en nivå,
och kunna utveckla den framåt. Och det hoppas jag vi kan göra framöver också. Om vi tar det här hur det skiljer sig på marknaden först då, så kan man väl säga så här att Norge är fortfarande en bra marknad totalt sett. Det finns väl lite krusningar också, men det är stabilt och bra som det har varit under en längre period. Sverige är lite trögare generellt sett. Finland också trögare. Jag tycker vi gör det väldigt bra i Finland i våra finska enheter just nu. Och jag tror att totalt sett så är det ändå kärvare i Finland än vad vi upplever i våra bolag och våra siffror. Och Danmark, vi har en liten verksamhet i Danmark och kommer från en låg nivå där. Där har vi utmaningar och de har vi själva tror jag. Men det är en halvkär marknad i Danmark också. Så man kan väl säga att man skulle rangordna det här, så är det nog ändå så att bäst marknadsförutsättningar totalt sett just nu i Norge följt av Sverige, Finland och Danmark. Och sen är det grader av det här lite grann. Men det skiljer lite grann mellan de här olika länderna. När du sen frågar om tillväxten organisk kontra förvärvad så är det så att vår organiska tillväxt kommer primärt från vår förmåga att antingen attrahera nya kunder med det vi redan har. Och det kan vara då i att vi går till marknader där vi inte finns, geografiska eller industrisegmentsmarknader. Det kan också vara att vi går till kunder som vi ännu inte har lyckats sälja det här till. Och den andra sidan som finns, som vi också jobbar mycket med just nu, det är att utveckla vårt erbjudande. Alltså bygga tjänster, produkter, lösningar som tar oss längre ut, längre in och göra mer mot respektive kunder. Det här kommer ofta fram som en typ av modul eller tilläggstjänst eller på ett eller annat sätt att utveckla det vi gör med nya produkter och lösningar som ligger väldigt nära och tajt in till det vi har. Och den möjligheten tycker jag är stor. Här gäller att hitta rätt, och vi är väldigt duktiga på att tycka att ta den här inkrementella utvecklingen. Vi har några kunder som är med och delfinansierar, bygger en produkt och en lösning så vi säkerställer att vi går rätt mot marknaden. Paketerar den sen så småningom och så får vi effekt i att vi kan repetitivt gå ut och sälja den här produkten. Så här finns en möjlighet, och den här möjligheten tror jag som är den viktigaste för oss totalt sett för att kunna driva organisk tillväxt, alltså vår innovationskraft och förmåga att utveckla nya saker tillsammans med eller på eller ibland vid sidan om de befintliga lösningarna vi har och gå till de marknader där vi har väldigt många kunder, stora och bra kunder att gå till.